Número 3, Ton. Julia Pastor A3 multiplicarme A. Voy a escribir de arco. 3 multiplicarme A. Elícame A a darme A a darme A. Per alla variant po A. Lisa me det exemple ak hun haret om A er et positiv tal, B negativ tal, og C i brokk form. Vi kan tala titta på positiv tal. Vi tittar på A är lika med 5 till exempel. Så har vi 3 multiplicerat med 5 är lika med 5 adderat med 5 adderat med 5. Jag ska ta frågetecken där för att fråga om det är sant. Så 15 är lika med 15. Det är sant. Vi tittar på B. Negativt tal den här gången. Så har vi A är negativ 3 till exempel. Så har vi negativ 3 multiplicerat med negativ 3. Är det lika med negativ 3? Adderar med negativ 3. Adderar med negativ 3. Då har vi negativ 9. Är lika med negativ 9. Det är sant också. Vi skriver tal i brockform så har vi C. Vi ser där. Så har vi 3, nej, A. A är lika med en fjärdedel till exempel. Så har vi 3 multiplicerat med en fjärdedel. Är det lika med en fjärdedel? Adderar med en fjärdedel? Adderar med en fjärdedel? Så har vi 3, det finns osynligt där. Så 3 fjärdedelar är lika med 1, 2, 3, täljaren är 3. Och nämnaren skriver vi som det är 3 fjärdedelar. Det är det också lika. Så det stämmer för alla värde av A.